I Faderns och Sonens och den helige Andes namn är ni välkomna till Motala kyrka och helgmålsbön inför den andra söndagen efter trettondagen, då temat är Livets källa. Jag läser episteltexten ifrån Uppenbarelsebokens 22 kapitel. Jag, Jesus, har sänt min ängel till er för att vittna om detta i församlingarna. Jag är skottet från Davids rot och hans ättling, den strålande morgonstjärnan. Och anden och bruden säger, kom. Och den som hör det ska säga, kom. Och den som törstar ska komma. Och den som vill ska fritt få dricka av livets vatten. Ljuset och vattnet är centrala metaforer eller bilder, särskilt vid den här tiden på kyrkoåret. I julas hörde vi om ljuset som är Jesus, som lyser för dem som vandrar i mörkrets land. Och på trettondagen var det stjärnan som lyste över stallet. Och förra söndagen så var det Jesu dop som förvandlade vårt dop i vatten till något mycket mer än en reningsritual. De båda bilderna eller metaforerna är ganska lätta att förstå. Och den här söndagen är det återigen vattnet som är i fokus. Jesus säger att man ska komma till honom och dricka av det levande vattnet. Han har det i övermått och det är gratis. Det är av nåd. Vad det handlar om är andens liv som kommer till den som tror på Jesus. Precis som vatten är oundgängligt, till och med viktigare än mat för oss, så är det som Jesus ger när vi tar emot av det som han vill ge oss förlåtelse, frid, glädje och en vilja att vara till för andra. Och anden är här för att hjälpa oss ta till oss detta budskap och att bevaras i tron. För den som bevaras i tron blir det som Jesus gjort och säger med hans egna ord. En källa i honom med ett flöde som ger evigt liv. Låt oss be en av söndagens böner. Livets Gud, för oss till brunnar med levande vatten. Och var för oss en källa som ger liv i överflöd. I Jesu namn. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Så sjunger vi psalm 246.